Idag råder det skriande brist på studentbostäder i Stockholm. Regionens 80 000 studenter får samsas om 12 000 studentbostäder. Bristen blir dessutom värre och värre av att byggnadstakten fortsätter vara låg. De senaste två åren har det till exempel bara färdigställts 63 nya bostäder. Samtidigt riskerar Stockholm att i framtiden lida brist på högutbildade. I kombination med ökade pensionsavgångar riskerar detta att slå hårt mot framtidens arbetsmarknad och påverka tillväxten negativt. Idag finns det ett studentbostadsprojekt som är extra viktigt för Stockholms framtid. Albano-projektet. Mittemellan de tre stora lärosätena Karolinska institutet, Stockholms universitet och KTH planeras ett helt nytt universitetscampus. Målet är att skapa ett urbant och levande område med studentbostäder, affärer och undervisningslokaler. Albano är ett gammalt industriområde och marken där bygget ska genomföras är förorenad. Idag är området svårtillgängligt och ogästvänligt och skulle må bra av ett ansiktslyft. Det är nu viktigt att politikerna inte kompromissar med de studentbostäder som planeras i området. För att Stockholm ska kunna fortsätta utvecklas är det centralt att regionen är attraktiv för de som väljer att studera här.